första snön här. Jag har tagit fram preseason-brädan. Den har varit framme hela året. Och nu knatar vi upp här. Jag och brorsan tog initiativet. Livet. Det är bara... Njuta av livet. Njuta av livet, ja. Och här är vi, jag är fan anfodd. Men det är mycket på. Snö i alla fall. Det är ungefär så här mycket snö vi får hemma i Kalmar och då gnäller vi fan inte. Så varför ska vi gnälla nu? Jävlar, det är bara att köra kompisar. Det är ju kärlek.